Antar att jag får åka själv till jobbet. Mm, hälsa att jag kommer sen. Jag har inte hört något då. Inte ett ljud. Jag känner ju inte Emma så jätteväl, men brukar hon försvinna så här? Nej, hon har aldrig varit borta förut över natten. Vad sa de? De gör ingenting förrän hon har varit borta i över 24 timmar. Ja, men det är kanske inte så konstigt. Jag menar bara att hon kommer nog tillbaka. Vi hörs. Du, det är säkert så. Vi har henne hemma när som helst. Jag ringer sjukhusen en gång till då. Hej Tove, det är Rico. Hoppas att min specialmassage hjälper mot huvudvärken. Du kan ringa mig på jobbet. Och du Tove, skynda dig att bli frisk. Jag längtar efter dig. Jag råkar bara komma förbi. Jag hörde absolut ingenting. Bra, det var nämligen inte för din öron. Tove? Jag tyckte du sa att du inte hörde någonting. Men är det Tove? Den Tove alltså? Tove, är ni... Ja, det är färskt. Så vi ligger lite lågt. Ja, jag ska absolut inte säga någonting. Är det allvarligt? Ja, jag är allvarlig. Jag tror aldrig jag har varit så allvarlig faktiskt. Ja, du är förälskad. Passa på nu. Jag gör det. Och nu ska jag sväva till jobbet. Annas mobil är fortfarande avstängd. Hon vill väl bara vara i fred? Men bara försvinna så där utan att säga vart hon skulle. Men kanske inte så konstigt efter allt det här med Hugo. Blir du inte orolig? Hon har säkert gråtit ut hos någon kompis i natt bara. Mm. Jag undrar i alla fall. Oroa dig inte nu. Du känner ju Anna. Hon kanske är på husbåten. Ja, men det är väl inte säkert att det är slut mellan dem. Varför skulle det inte vara nu? De har lurat oss förut. De kanske föredrar att hålla det hemligt igen. Men det finns det väl ingen som helst anledning att göra den här gången? Ja, jag blir inte klok på hur de där två fungerar. Det är inte vårt problem längre. Det höll inte. Vi får acceptera det. Krama om Anna från mig så snart hon dyker upp. Va? Kommer du inte tillbaka efter lunchmötet? Jo då, jag hoppas på det. Men om jag inte gör det så vet jag ju att du håller ställningarna. Nu hinner du inte äta någon frukost. Jag sover här en stund till. Du jobbar för mycket. Nej, det är lugnt. Men så här ser alla i din ålder. Det är bara tillfälligt. Vill du att jag ska prata med Filip? Nej, vi har pratat. Det är inte han som pressar på, det är jag. Ja, men det finns annat i livet än att jobba. Exakt, och så fort jag har fått ihop till resan så sticker vi. Vem ska du ut och resa nu? Du får absolut inte snacka om det här. Det är en överraskning för min tjej. Jaha. Är det därför du har gått omkring och sett så nöjd ut? Har det märkts? Jag visste väl att du hade någonting på gång. Varför har du inte sagt någonting? Nej, det är lite känsligt. Det är nytt. Vem är det då? Du får absolut inte säga det till någon. Jag vill du ha min tröja, mina byxor, min skärm? Allvarligt talat, hedersord. Ja, men kläm fram er nu. Det är Tove. Vänta nu. Finns det fler Tove än den jag känner till? Men knappast, det finns bara en Tove. Rico. Har Anna sovit hos er i natt? Nej. Hugo då? Nej, inte han heller. Ja, du har ingen aning om var de håller hus någonstans? Nej. Hugo brukar försvinna ibland när trycket blir för stort. Ja, jag förstår. Det är så tråkigt det här. Ja, men det är sånt som händer. God morgon. God morgon. Vilken trevlig överraskning.
Kan jag hjälpa dig med något? Ja, jag funderade på lunch. Carl är borta hela förmiddagen. Ja, jag hörde det. Så då blir det bara du och jag. Ja, jag vet inte. Nej, men någon trevlig restaurang. Neutral mark. Det låter väl trevligt. Kan vi ta upp tråden när vi blir avbrutna senast? Klockan 12:30. Varför ringde du inte tidigare? Jag försökte ringa dig igår, men sen blev det för sent. Jag vill inte oroa dig. Jag är faktiskt hennes mamma. Jag borde få veta först av alla. Ja, men hon har gjort så här förut. Och det skulle vara en anledning till att inte ringa. Vill du ha något? Kaffe eller te? Eller? Tack, men jag kommer inte hit för att äta frukost. Ursäkta. Vi är lika oroliga som du. Ja, man undrar ju. Vad håller ni på med här egentligen? Åsa och Emma hade ett gräl. Ja, vad grälar ni om? Emma var väldigt provocerande. Ja, vad hände då? Något måste ju ha hänt eftersom hon stack iväg, eller hur? Jag blev arg. Jag överreagerade kanske. Jag var stressad. För det första säger hon bara ett barn och för det andra så har det hänt väldigt mycket jobbigt för oss på sista tiden. Och det vet du. Jo, jag vet. Men jag måste ju få säga ifrån. Ja, ja. Men det enda vi kan göra nu är att försöka ta reda på om hon har tagit vägen någonstans. Har ni ringt sjukhusen? Ja, vi har ringt alla akutavdelningar flera gånger. Men du behöver inte vara orolig. Men det är klart att jag är orolig. Hade de varit på sjukhus hade vi åtminstone vetat vad som hade hänt. Nu vet vi ingenting. Herregud, hon kan ju ha åkt in till stan. Det kan ha hänt vad som helst. Skrämde jag dig? Ja, nej. Nej, jag bara... Jag var inte beredd. Blir du blött? Tack. Jaha, vad står du här och drömmer om då? Ursäkta. Ser pigg ut. Jag sov 10 timmar i natt, så jag tog nog död på alla baciller, tror jag. Ingen risk för återfall, hoppas jag? Nej, knappast. Jag fick nog ur mig allt jag hade. Inga detaljer, tack. Hur mycket chili hade du i såsen egentligen? Hur så? Nej, gästerna skriker efter vatten. Om det ska vara starkt. Jag skämtade bara. Ja, men frågan är bara om du är så rolig. Va? Jag fattar inte vad du håller på med. Vadå? Vad pratar du om? Bröderna Santos. Så det stämmer alltså? Jaha, du kanske väntar sällskap. En kollega? Det kan man säga. Ja, manlig eller kanske kvinnlig? Hur så? Ja, du verkar så hemlighetsfull. Kvinnlig alltså. Nu tror jag att du missar ditt lunchsällskap. Nej, inte alls, inte alls. Nej, vi börjar inte vårt möte igen för om en kvart. Och det är ju nu det roliga börjar, tycks du. Det är som sagt bara en kollega. Men hon är gift. Ja, du får förlåta mig, men vi känner ju varandra. Jag tycker att du verkar lite nervös, Johan. Det blir så lätt missförstånd när man träffas på tumman hand. Jaha, men nu tror jag att du får förklara dig. Fröken, kan jag få en kopp kaffe, tack? Ja, hej, det är Sussi, Emmas mamma. Är Emma hos er? Ja, kan du göra det, snäll, tack. Vad gör vi nu? Ja, du har väl ett jobb att sköta? Måste du vara så elak? Det förbättrar väl inte situationen? Jag är inte elak. Men det finns väl ingen anledning att vi sitter här alla tre och oroar oss? Nej, tack. Hade de sett henne? Nej. Ja, det bästa vi kan göra nu är väl att ta en ny vända med bilen. Ja, vi kanske borde åka förbi hemma i Stureby också. Inte för att det är så troligt, men i alla fall. Värdshuset, vi kan åka till värdshuset. Men då följer jag med. Nej, åk och jobba istället. Men det här är viktigare. Och ni behöver inte upplysa mig om att jag skulle ha tänkt på det tidigare. Vi klarar det här själva. Jag vill följa med. Det är ändå jag som är orsaken till att Emma stack. Okej,
Bara vi kommer iväg någon gång. Hon kanske har tagit fel på dag. Kanske det. Eller också så kom det någonting emellan. Det är möjligt, ja. Kvinnor. Man kan inte leva utan dem och man kan inte leva med dem. Nej, du har nog rätt. Jag får nog lov att ge upp. Du, vänta. Jag antar att du har hört det här om Anna och Hugo. Ja, det är verkligen synd. Ja. Jag tror ju inte att de har det så där alldeles lätt just nu och jag vill ju inte förvärra situationen. Hur tänker du då? Ja, jag tänkte möjligtvis om vi skulle ta och avvakta lite grann med umgås. Kanske det. Jag menar, det kunde ju möjligtvis sticka ögonen på dem om vi, alltså vi föräldrar, fortsatte att träffas om ingenting hade hänt. Det är sant. Ja, vi ligger lågt ett tag. Ja, det är bara tillfälligtvis givetvis. Jag menar, så länge den här stormen pågår bara. Ja, självklart. Ja, nej, nu tror jag faktiskt att mitt möte har börjat igen, så nu får jag nog ta och gå. Ja, visst. Skynda dig bara, så bjuder jag på kaffet. Tackar. Vad vänligt av dig. Hur tänker du egentligen? Tänker du överhuvudtaget? Tjena. Har du sett Emma? Nej. Om hon dyker upp eller om du hör något så kan du väl be att hon ringer mig på mobilen. Det är viktigt. Visst. Har det hänt någonting? Emma och jag har grälat. Och? Det hon rymde så hon varit borta hela natten. Ja, men det har säkert inte hänt någonting allvarligt. Nej, jag hoppas inte det. Känns som om det är mitt fel. Vadå? Jag tappade humöret och skrek. Ja, men det kan väl hända vem som helst. Ja, men speciellt om man argumenterar med en tonårstjej. Argumentera är nog inte precis rätt ord. Ja, ni grälade. Ja, men det gör man ju när man bryr sig, eller hur? Åsa, det kan väl knappast bara vara ditt fel. Så väl känner jag det. Kom igen nu. Ja, hon är säkert hemma hos en kompis och tittar på tv. Ja, men ring och berätta när ni hittar henne. Tack. Förlåt att jag blev lite sen. Det gör absolut ingenting. Du måste ursäkta att jag... att jag körde iväg dig sist. Men det kändes som om hon såg rakt igenom oss. Anna har väl nog med sitt. Tror du inte det? Jag vet precis vad du tänker säga. Det är mycket tråkigt att det är slut mellan dem. Nu behöver vi ju inte smyga längre. Snälla Johan, pressa mig inte. Måste du förstöra allting?